Ves esto. Pero sientes esto. Al ver esto, esto es lo que sientes. O esto. Quizá esto es demasiado. Estos son luces. Y esto también. Esto es lo que todos ven. No ves esto, pero puedes oírlo. Y sientes algo parecido a esto. Visca els Jocs Olímpics! Visca! Thank you.
Thank you.
Well, I'm slightly intoxicated on a mix of San Miguel and Sangria right now. We're on our way to see some flamenco. And these are the streets of Barcelona. Yeah!
Escolto la condemna amb els ulls envenats. La ràbia m'alimenta. Sóc jo, més jo que mai. Sóc el dibuix que espera, el vidre entelat. Sóc el soroll que sents cap al matí quan tornes de ballar. Però vindré com una plaga, renaixeré com el sol. De la tomba al bressol i ensinistraré a la sort. No necessito almoina, vist com un escarbat, molt poc per sobreviure, difícil d'esborrar. He vist com us acostàveu, també us he vist marxar. Quan faig força per treure un peu de dins el fang, l'altre es torna a enfonsar. Però vindré com una plaga, renaixeré com el sol, faré el camí de la tomba al bressol i ensinistraré la sort. I vindré com una plaga, renaixeré com el sol, ja, vi är verkligen splittrade. Vi tänkte ta på Israel istället, men det var svårt att riktigt ta stånd. Ännu dyrare, så att säga, det ser man. Vi tror att de har det, de gemene man, folket i Spanien. De har det mycket bra. Ja, de ser ut att vantrivas. På Gran Canaria går ingen ner på dem. Ja, det är ju väldigt fattigt och sådär, och de bor bredvid, det ser man mycket av. Vad gillar du Franco då? Ja, det kan jag inte yta mig om. Varför inte det? Nej, varför skulle man göra det? Ja, varför skulle man inte? Om man verkligen tycker något. Du kanske inte tycker något. Nej, jag tror inte. Ja, men honom uttalar jag mig inte om. Varför inte det? Va? Varför inte det? Nej, fråga herr Sekman. Och frågar man en spanjora vad han tycker om Franco, då säger han så här, att Franco är bra. Mm. Vet du vad som skulle hända om han sa något annat? Tyst, säger jag. Har du tänkt på Franco någon gång då? Jag har aldrig tänkt på dig. På Franco. Vad tycker du om Franco? Känner du Franco? Nej, inte, men vad heller. Tycker du om hans politik då? Politik? Och hans regim? Jag har varit ute och firat semester och inte pratat politik. Man åker ju dit för att vara där och vila. Vad ska man inte blanda in politiken i det? Men jag har ju åkt dit för att ha semester. Sola och bada. Så det blir man inte alls om. Nej. Det glömmer man när man är där nere. Gör man det? Jajamensan. Så man skiter i då? Det gör man absolut. Ja, skiter vill jag inte säga, men... Man säger väl tjosan inte hela då. Du tycker ingenting? Jag tycker ingenting. Nej. Så liksom att ett helt land, ett helt folk har jävligt alltså en diktatur, det skiter du? Det vill jag inte påstå att jag gör, men jag vill inte engagera mig.